18 mars idag. Stefan Löfven går ut och lovar jämställt på alla politiska poster om han vinner valet. Vad tänker du om det? Jag ska inte kommentera Stefan Löfven. Jag tycker att som chef för utrikesdepartementet så har jag kunnat glädja mig åt att vi har kunnat liksom... Kompetenta kvinnor har kommit fram mycket tydligt under senare år. Framförallt därför att de har varit kompetenta och mycket bra. Hur aktivt jobbar ni med den frågan på UD? Vi jobbar med kompetensutveckling och jag ser att det är väldigt många kvinnor som klarar sig oerhört bra i det. Och jag tycker det är viktigt att säga till dem att när de får sina olika positioner och tjänster så får de det inte på grund av någon kvotering utan på grund av uteslutande kompetens. Men jämställt på alla politiska poster, är det något som vi skulle kunna se efter valet även om alliansen vinner? Det får du fråga andra om. Jag tror i och för sig, alltså jämställdhet för mig är att alla individer ska värderas efter sina egenskaper, sin kompetens och sina förutsättningar. Alldeles oavsett om de är norrlänningar eller skåningar, män eller kvinnor, invandrare eller svenskar. Och det tror jag det leder till, om man tillämpar den principen, att det blir mycket fler kvinnor. Vi redovisar idag en undersökning som säger att det dröjer 86 år innan inkomstgapet mellan män och kvinnor har försvunnit. Vad säger du om det? Det beror ju mycket på hur man mäter, så jag kan inte undersöka det. Hur är det nu? Är du feminist? Nej.